Tjena! Nu ringde de från Östergötland igen och frågade hur det går för Senseime då. Så nu ska vi se det då. Kör vi! Ja, men innan vi gör det, för er som inte vet vem jag är, en hobbyanalytiker, där du kan läsa allt på otanalytics.se. Mina nyhetsbrev och mina YouTube-klipp i bolag där jag är investerad är gratis att följa. Sen är jag beroende av frivillig bidrag eftersom jag har vissa kostnader. Och tack alla ni som bidrar. Och så har jag nyligen startat en premiumtjänst för er som vill gräva lite djupare. Mer om det på hemsidan. Men nu skulle vi prata Senzime. Min första uppmaning är att gå in på bolagets hemsida. För där finns inte bara Q2-rapporten, det finns också en rapportpresentation och så finns det ett videoklipp där vdn presenterar rapporten. Så när du tittar på det här klippet så tycker jag med fördel att du ska ta till dig den informationen innan så får du se det här som kompletterande. Sen för den som vill förstå caset från grunden och beräkningslogiken kring potentialen så har jag släppt ett klipp som heter Räknar på sensan. Det var i början på året innan tariffer och Trump satte igång och härja här i början på april så såg jag att det här skulle kunna bli ett riktigt bra case. Och då presenterar jag det i ett klipp eh, som då beskriver mina tankar kring caset. Där jag var väldigt bullish kring caset framåt. Sen i april när vi fick den geopolitiska implikationen då gjorde jag en manöver där jag egentligen skalade bort all USA-risk i min portfölj. Det var ett lyckosamt beslut eftersom april månad när man gjorde portföljrotation in i Europaberoenden gav en fantastisk return. Men sen när vi också såg att Q1 såg väldigt bra ut och att vi fick indikationer på affärer att de fortsatte att leverera in i Q2 trots den här geopolitiska situationen. Så har jag börjat, började jag smyga mig tillbaka i innehavet. Och det var också ett klokt beslut, har det visat sig. Så att för att verkligen förstå hur man kan räkna på Sensor så föreslår jag att titta på det här klippet då, där jag beskriver caset i grunden. Och Ja, och Q2 var urstark. Man slog estimaten från uppdragsanalytikern Carnegie. Fin tillväxt. 727 monitorer levererade. Helt otroligt bra, kan jag säga. Över förväntan, min förväntan också. Och tittar man på den här bilden, där man har tagit en rad sjukhuskedjor runt om USA. Väldigt starkt. Men... Nu har jag min egen grafik och det är för att helt enkelt finns det några saker som jag vill titta på. Och den blå stapeln här är omsättningen. Den gula stapeln det är kassan. Den har ju precis fyllts på. Vi har ju haft en riktad emission för att kapitalisera bolaget. Det är ju rätt hög burn rate, det kostar att sälja in det här. Men vi börjar ju närma oss med den tillväxt vi ser. Helt annan finansiell situation, men det kommer ytterligare dröja en tid innan vi har positivt kassaflöde. Men riktningen är tydlig, och det ser man inte minst här då, på omsättningen för 12 månader rullande. Titta på den här grafen. Det här bolaget växer. Och det fina är att för varje monitor så driver ju den förbrukning, och det är det vi ska prata lite om nu. Så om vi tittar på antalet system sålda, då hade vi ju lite avvaktande situation i slutet av förra året för att man hade lansering av en ny produktgeneration. Och i Q1 så hade vi ju en uppfyllnad av backlog, alltså de kunder som hade väntat med att beställa, beställde i Q1. Och då fanns det ju risk att Q1 var lite dopad av det. Så förväntningarna på Q2 var att, okej, okay, då ser vi hur ett normalt tillväxtkvartal ser ut efter den här lanseringen av den nya produktgenerationen. Och så kommer då den här stapeln med över 700 system eller monitorer sålda i Q2. Så det här är riktigt bra. Och tittar man då på antalet system sålda över tid så är vi nu över 4000. I 4000 operationssalar så finns den här tekniken. Och det här växer stadigt. Och sen varje system som jag har beskrivit tidigare så driver det sensorförsäljningen. Och sensorförsäljningen då i Q2, den, den var lika stor som i Q1. Så man har ju satt förutsättningarna för att öka sensorförsäljningen framåt. Vilket gör att det är ganska lätt att inse att sensorintäkterna kommer att öka baserat bara på den monitorökningen vi såg i Q2. Och Om vi tar sensorer sålda på 12 månader rullande så är den trenden väldigt tydlig. Och då kan man ju titta på ett nyckeltal som jag har plockat fram som inte bolaget redovisar på det sättet, men det är liksom sensorer sålda per system och år. Då tittar jag på aggregerat då antalet sensorer sålda över 12 månader rullande och jämför det mot den installerade basen av monitorer för att se hur många sensorer varje system nyttjar. Eh, och nu vart lite flattening out här, så att runt 80 sensorer per system och år eh, ligger vi på i relation till den installerad bas vi har. Och det här hjälper mig att räkna på caset för att se potentialen framåt för varje monitor, hur mycket sensorintäkter kan det tänkas bli då. Och det här har jag också simulerat, nu har inte jag uppdaterat mina senaste estimat framåt, som påvisar den här exponentiella tillväxten vi får när både monitorer och sensorer växer. Men det är ju det jag verkligen gillar med det här caset, att det är ganska lätt att räkna på och det är ganska given tillväxt framåt. Så att, det här, att de fortsätter den här takten, det är ju helt otroligt. Så låt oss då titta på bolagsvärdet. Här, är det väldigt intressant, nu är det här ingen rekommendation, det här är ju mina egna tankar för jag ska liksom ha en tanke om hur hårt investerad jag ska vara i relation till hur mycket risk jag ser att det är i bolaget. Och det här bolaget har ju varit i den här hypezonen som jag pratar om, att här ska man vara lite försiktig och bolagsvärdet har ju legat stabilt runt 700-800 miljoner om året i flera år nu men var nere och vände på en betydligt lägre värdering innan kapitalanskaffningen. Så i, före nyemissionen, då kan man se den här runda bollen som inte är ifylld här, hur, vad värderingen var. Och sen stack värderingen upp direkt efter nyemissionen. Och nu är vi uppe efter dagens rapport, jag säger dagens, fredagen då, den 18, uppe på en värdering på 900 miljoner. Och Det gör att jag också har höjt mitt base value till 900. Jag hade 800 miljoner tidigare som base value. Jag finner anledning att höja den till 900. Det betyder att jag för egen räkning tycker att aktien är köpvärd under 5,75. Den här modellen gör att jag, att jag försöker köpa aktier så billigt som möjligt och ha lite regler kring det när jag tar mina beslut. Och är det så att det drar iväg så låter jag mig inte påverkas av det utan då inväntar jag och ser om det finns ett nytt läge att handla senare. Jag höjer även min riktkurs till en, från 1,2 till 1,3 miljarder. Det blir 8,30. Carnegie ligger högre och kommer säkerligen att revidera sina riktkurser efter det här. Men åter, det här är ingen rekommendation. Det här är min metod för att eh, investera eh, sunt eh, med försiktighet. Men jag tycker det ser bra ut, för det är ju fortfarande så att det är en ganska lång bit kvar till lönsamhet. Alltså, vi taktar väl nu kanske en ebit på minus 100 miljoner. Men den flyttas ju snabbt åt höger. Och Bolag som flyttas åt höger i den här grafen, de kommer ju uppvärderas signifikant över tid. Och speciellt när man går över den här nollan här då. Och är man orolig för att kapitalet inte ska räcka, för det är ju lite grann det jag visade i den här första grafen här, när jag räknar på det så är det väl gränsfall om kapitalet räcker eller, eller inte. Men då ska vi faktiskt titta på en bild från här. Long-term funding secured. Man har ju tagit in de här 110 miljonerna men man meddelar ju också marknaden att man har väldigt starka ägare. Och de här starka ägarna, de, de kommer ju inte, det, har, det sa jag tidigare också, de kommer ju inte ge upp det här caset nu. Så att även om det skulle saknas några kronor på slutet för att nå positivt kassaflöde så kan man ju räkna med att det blir en, en ny riktad och med all säkerhet till en högre kurs. Så det här caset är ju hemma utifrån det perspektivet och då kommer den här uppvärderingen. Det är, jag sällan känt mig så trygg eftersom det här är regulatoriskt drivet dessutom. Det jag också gillar som presenterades det är det här tycker jag de gör bra för de visar hur ägandet har förändrats över tid. Vi har ju varit drabbade av att Handelsbanken framförallt har tömt sitt innehav. Titta här, de har ju gått från nästan 7 miljoner aktier till att ha en halv miljon aktier kvar. Och det här har ju stundtals då drivit ner kursen. Så de som har varit med och fiskat och förstått caset, det är ju bara att gratulera dem som har varit aktiva på den fronten. Det finns ju alltid en risk att fonder bestämmer sig för att sälja av eller fondsparare säljer in innehav där som, som leder till tvångsförsäljning. Men i det här läget så ska det väl mycket till om någon fond inte vill vara med på resan framåt när det är så starka ägare och eh, så fina utsikter framåt med den försäljningsmomentum vi har. Så att summa summarum. Eh, jag tror på mycket högre kurs över tid. Men jag tror också på att ha en sund investeringsfilosofi för att köpa billigt och sedermera sälja dyrt. Vad ser jag för risker då? Givetvis det geopolitiska. Vi har inte bara tariffer, vi har också en dollareffekt som har påverkat i Q2 och hur den kommer påverka framåt är otroligt svårt att säga om. Tariffsituationen Även konkurrenterna är beroende av import och importtullar som eventuellt är ännu högre. Bolaget kommer att höja sina priser och ser ut att ha en bra plan för att mitigera vissa av de risker som är kända idag. Kapitalfrågan ser jag inte som en jättestor risk. Nya investerare har visat att de vill vara med på resan och vi är nära att kunna realisera en vinst i det här bolaget, även om det är ett par år dit så ser det lovande ut med den kassa man har nu, det momentum man har nu och den bas av investerare man har som är långsiktiga. Så att jag tror väl att det geopolitiska är den största risken. Och den kan vi väl spekulera och säga, om, men sättet att riskjustera det är väl att ha en sund portföljmix. Men jag tror att om det här bolaget får fortsätta verka som de har gjort och med det momentum man har i år bevisar ju att det uppenbarligen kan bli en väldigt fin resa. Och dessutom så finns det ju en resa utanför USA som knappt är påbörjad. Så jag är väldigt positiv till caset, jag riskmitigerar genom att sätta en portföljandel och bevakar givetvis omvärlden som vanligt. Men jag är bullish i det här caset, betyder att jag är väldigt optimistisk och ser liten nedsida och stor uppsida framåt. Men ingen rekommendation, gör din egen analys. Ja, och sen en sista sak här innan semester och golfrundor och allt som väntar. Till er beräkningsnördar där ute, precis som jag och som har modellerar och försöker att räkna på det här, det finns ju vissa saker som är intressant att följa. Det är till exempel hur mycket av installerad bas som byts ut. Så att om man tittar på de här 4000 monitorerna, hur många av dem som blir tech-refresh. Och då, kunde vi, då fick vi veta att man hade gjort en kostnadsfri byte av vissa gamla monitorer. För att man såg fördelen i sensortillväxt och kundnöjdhet att göra det. Man presenterade inte explicit de talen, men jag har räknat på det och fick det till runt 130 stycken monitorer som man då har gett bort. Och det gick att räkna ut genom att titta på genomsnittspriset per system och sett att det sjönk betydligt. Och för att justera för det så kan man titta på dollareffekten, men sen blir det ett delta där. Och det, det deltat visade någonstans 130 monitorer som man har gett bort. Och det är ju viktigt för att kunna mäta det här nyttjandet och antalet sensorer mot monitorer. Vilket gör att jag har justerat ner mina beräkningar lite grann på monitorsidan, i linje med vad bolaget nu kommunicerar också. Så att, och det här är bara en komponent i mycket, men bolaget delger väldigt mycket data. Om man går igenom rapporten så, så kan du räkna ut snittpriset per system, snittpriset per sensor, du kan, du kan lägga in väldigt mycket information i en Excel-fil och sen kan du räkna fram eh, väldigt mycket. Och det är kul, tycker jag ju. Eh, men utifrån det så ser det också väldigt positivt ut. Så det var väl det sista. Så ta hand om er, ha en riktigt skön sommar. Eh, hoppas att det här var värdefullt, och var det det, skicka gärna ett frivillig bidrag. Eh, och så hoppas jag att vi ses snart igen. Ha det bra, tack och hej!